Då ska jag ta en cykel. Ja, det här är ju min. Ja, just det. Här är min, va? Nej. Jo. Jag hade ju tagit fram den. Då är det väl bara de här. Det är cykel så borta. Ja, just det. Ja, då har jag två. Nej, det var ju en robot. Jag såg mig inte. Jo, nu såg jag mig. Ah! Nej! Blablar du? Jag körde in en stolpe. Ja, fan.